om att det är jättebra med er. Med mig är det fett bra. Vi hänger här i The Crew 2 idag. Och vi är hos bilhandlaren. Vi ska köpa en bil som jag snackat skit om för 5 år sedan. Alltså. Jag pratade lite om det i förra avsnittet. Men för typ 4-5 år sedan så fanns det en bil i The Crew som jag bara roastade. Alltså jag sa det i avsnittet, jag bara, den här bilen tycker jag inte om, alltså, den är inte nice. Och sen typ 4 år senare i The Crew 2, jag bara, wow, den här bilen är så soft. Det är en bra bil för jobbet i alla fall. Vad är det? Det är en Ford Raptor, va? Jag tror det är det. Jag gillar inte de här bilarna alls. Allvarligt, jag hatar dem. Alltså jag har inte koll på truckar, mina vänner, men Dodge Ram och F150, det är 2 truckar jag kan alltså. Jag älskar Raptor, den är så fet. Jag vet inte vad som har hänt. Alltså, jag är en förändrad man. Men det vi ska göra då är att vi ska köpa en Ford Raptor. Alltså. Vi ska plocka hem en Ford Raptor. Som i dagsläget så gillar jag. Jag tycker inte om den som den ser ut nu. Just så här så gillar den inte. Men när man typ fixar till dem, trimmar till dem, så kan de bli riktigt snygga. Jag hoppas att vi kan göra det i The Crew 2. Jag vill typ så här göra den här helt kolsvart. Absolut ta bort de där konstiga 2 avgasrören där nere. Och göra den, jag vill göra den fetare. Den ser, för potentialen på den här är asnice. Och jag hoppas det finns mods till den i spelet. Jag tror också det finns en Ford Raptor Touring Car version. Vi ska kolla in det sen. Eller kan vi kolla in det nu? I så fall köper vi den också. Så det var skitkul. Vi kollar, gå in på katalogen. Här är alla bilar i spelet. Jag letar upp Ford. Där är Ford. Det finns Raptor Race Truck. Det finns den här som vi inte kan få längre. Det är special reward. Den här Ford Raptorn. Ford Raptor i monstertruck. Det är den här. Jo, det är en Ford Raptor. Den här konstiga grejen. Alltså. Det är den här vi behöver köpa. Alltså. Den där ska jag också köpa idag. Eller hur? Och sen så finns det inga fler Ford Raptors. Jag gillar att det så här började normalt. Och sen så blev det racingtruck med vinge. Jag har inte ens kollat vad den kostar. 41 000. Jag hoppas. Okej. Okay. Jag tror den var mycket dyrare. Men det var helt okej okay pris faktiskt. Vi gör den blå. Och sen så sätter vi på att köra med fällena. 41 000. Ja, det har man ju råd med att köpa i början. Det är så lätt kunna ha typ ens första bil man köper. Jag tänkte först rekommendera någon att köpa det som första bil dock. Men vi får se. Den kanske är snabb. Det är en street race truck. Det får man komma ihåg alltså. Så att idag det är lite Ford Raptor och lite... Jag vet inte riktigt vad vi ska göra. Jag vill bara kolla in den. Jag vill se hur den är. Jag får göra nice. Och sen ska vi köpa den här konstiga race-invasionen. Då blir det skitkul. Som alltid med The Crew 2. Ifall ni vill ta droppa en like på videon. Och sen också framförallt glöm inte bort att följa mig på Instagram. L22Pixie heter jag. Finns också en länk ner i beskrivningen. Så det betyder fett mycket för ni vill gå in och... Han har katttutan! Låt mig sätta på den. Vi köpte den förut. Vart är den? Vanity. Katttutan. Vi måste sätta på den. Jag hörde att han också hade. Vi måste sätta på den. Där. Låt oss höra. Kom igen. Vart är det? Liten Pagani. Två stycken. Kan vi köra över dem? Ja, det kan vi. Miaua på den när vi kör över. Han har ingen chans alltså. Det här var för kul. Det var klockret. Jag gillar att han också har köpt kattutan. Han flexar dock. Han har platen rewarded från förra veckan alltså. Alltså, spelet för konstigt. Jag orkar inte om jag miauar. Vad är det för någonting vi har gjort? Vi har köpt förresten. Wow, vad seg den här trucken här. Vi kör i 100. Vad är det här för bilarna framme? Åh, nej. Han flexar på oss. Han har S2000 Red Panther Edition. Åh, den är så fräsch. Åh, jag vill ha den där. Summit Reward alltså. Man kan bara få den i summiten. Jag tänkte nästa den. Den var här i typ februari, tror jag att den var här senast. Vi var ju alldeles för dåliga på spelet då. Så vi hade ingen chans att köra den. Men, ah. Sen är avgasröret som sitter där nere förresten. Det är jättekonstigt. Det är nice, men det passar inte när det var så här 2 stycken. De stack ut lite skumt. Det är det jag inte gillade alltså. Än så länge, otroligt besviken. Riktigt långsam, riktigt tråkig. Och bara inte värd... Fast de här bilarna är verkligen, de ligger på typ en milla alltså. Jag ska kolla upp om Raptor ligger på blocket. Men det är så här, det är dyra bilar, okej? Okay? Det är riktigt dyra bilar. Japp, 1 miljon. 1 118 000. 1 miljon, alltså alla ligger på 1 mille. Det är bara så 1 mille rakt igenom. Ser ni, det är bara alla ligger på 1 mille. Men det finns ju snygga Raptors och sen så finns det ju några som är lite värre. Här är 450, och den här var riktigt fräsch. Men det är grillen som är nice på den här. Jag gillar grillen på den här. Ser ni, vänta. Den där är fräsch, den där gillar jag verkligen. Jag hoppas vi kan modda vår Raptor så att den också blir så här soft. Vi byter bort vår lilla, den här bilen där var hur liten som helst jämfört med en Raptor. Men vi byter bort vår 350, eller 370 är det. Vart tar vi Raptor då?
Det är street race, men vi har så många bilar. Och sen har vi såna här bilar. Jag älskar den här bilen, och varenda gång jag ser den, jag blir så här glad. Jag bara, nice. Jag tycker den är skitrolig. För den är nice också, den är kul att köra. Vi får drapa det här av den här. Just det, den har 26 av 280 i performance level. 411 hästar från fabriken. Alltså. Vi behöver trimma upp den här. Det förklarar varför den var så himla långsam. Okej, customize. Vi börjar med mods. Alltså på med 280 på allt. Alltså. Vi fixar det till att börja med. Nu när det är fixat så har vi över 1000 hästkrafter. 1001 hästkrafter. Och en toppfart på strax under 400. Och vi har 14 stycken motorhuvar. Åh ja, snälla säg att det finns mods. Ja, det gör det alltså. Kan ni bara kodfri... Nej, konstigt. Nej, inte på en sån här alltså. Eller? Nej, det var konstigt. Nej, det passade inte på en... Det passade inte på en sån här mördartruck. Inte den där heller. Finns någon som lite mer... Inte... Den där kör vi. Tvåan. Wow, kör vi tvåan. 35 front bumpers, ja. Okej, här gör vi om lamporna blir annorlunda. Ser ni? Lamporna blir helt diffade. Ford försvinner från grillen, vilket var lite snyggt. Men man vill ändå nästan ha... Det här var inte snyggt. Jag vet inte, jag vill ändå ha mer Ford. Jag gillar ändå att det står Ford på grillen. Alltså. Det där var inte så fräscht. Wow, vad mycket mods det fanns där. Åh! Vad är det här? Det ser ut som en street race bil. Det ser ut som en japansk tunerbil och sätter på det där. Det här är Ford. Vi har lampor. Det ser ut som en familje-SUV när man sätter på de där modsen. Alltså. Vad är det här? Det är bara så här plast. Wow! Vad? Ja! Okej, okay. Lätt! Ser ni? Alla dagar i veckan att vi kör den där. Finns någon... Oh, det blir bättre! Vad är det här? Vad är det här? Vad? Backa bandet. Vi kör den här, alltså. Vi kör den här med Ford. 400 spänn. Okej. Okay. Va? Man kan ha wide body. Varför är det här spelet det bästa jag varit med om, alltså? Det här har inte ni The Crew 2. Alltså, spring ut och köp det. Ifall man tycker om sådana spel som jag tycker om, så älskar man det här. Jag älskar att sitta och lida GTA och modda bilar. Jag gillar bilar så här. Köpa, utforska och kolla in sjuka bilar. Det här är ju höjden av det. Det här är ju bokstavligt talat höjden av det. Jag vet inte vad för fälja vi har. Jag sätter bara på ett par nu så kan vi byta sen. Alltså, röda bromsar kör vi dock. Alltså jag vet inte vart det här spelet har varit hela mitt liv. Och jag visste inte att jag behövde det. Men det gör jag. Alltså tänk ifrån att kunna modda bilar så här i GTA. Det hade varit drömmen. Okej, vi har antingen en liten steg. Eller så kör vi en liten skirt. Eller en skirt och lite kolfiber. Vi kör lilla steget. Bakre fender. Usch! Usch! Vad är det där? Vad är det där för wide body? Det var det fulaste jag sett, men vi måste. Vi har ju det fram, vi kan inte bara ha wide body där fram. Och vi har vingar. Okej, vi kan antingen sätta en kåpa på bilen. Eller så har vi en vinge. Snälla säg att det finns ett sista option, att det är en jättestor vinge. Ja, det är det! Det är det! Nej, det här är sjukaste. Jag orkar. Vad är det här för spel? Vad är det här för spel? Vad är det vi tittar på alltså? Vem har suttit och designat den här vingen och bara, det där ska vara med? Nej. Jag vet inte alltså. Jag vet inte ens vad jag ska säga liksom. Jag är bara i chocktillstånd. Det är tre avgångsrör där bak. Okej, vänta. Vi backar, tar det lugnt alltså. Det känns som... Jag är bara förvirrad, mina vänner. Jag är riktigt förvirrad. Jag är en förvirrad man i mina bästa år alltså. Det här spelet har förstört mig. Okej, vi har 4 stycken avgångsrör där. Eller den här gigantiska. Alltså vi måste. Röda sätan. Den här bilen ska gå snabbt alltså. Vi kör det här. Riktiga. Man ser verkligen att det är så amerikanska Ford-säten. Nu kör vi Alcantara inuti. Otroligt ful insida måste jag säga. För en 2020-bil. Alltså otroligt ful. Men finns det inte vissa? Nej, det är Dodge Ram som har den här stora plattan. De har en gigantisk iPad i mitten. Alltså en riktigt stor skärm. Jag tror det här är... Vad har vi gjort? Alltså, vad har vi? Nej, jag insåg vad vi har gjort. Jag ber om ursäkt. Alltså från botten av mitt hjärta. Förlåt. Men ni förstår ju att jag var tvungen. Ni måste ju ändå se att det här var enda valet vi kunde göra när vi moddade den här bilen. Jag ser väldigt lite när jag försöker sätta på däck. Men vi sätter på... Vi såg ett par rallydäck här bak. Man vill ha så här offroad... Så kör de här Endurfix, bitiga offroad-däck. Alltså det måste vi ändå ha. Neon och Nitro, det blir... Ja,
det blir för mycket. Nej, det blir det där går gränsen. Där går gränsen. Tonade rutor, ja, men neon och nitro, nej, det blir bara för mycket alltså. Jag måste någonstans måste gränsen gå alltså. Den går inte vid gigantisk vinge, utan den går, ni fattar, den går vid nitro. Jag vet inte riktigt hur man pimpar en sån här bil längre alltså. Jag vet inte, jag känner att allt jag har gjort i mitt liv har ledit oss upp till det här momentet när vi sitter och vita ränder kör vi. Sitter och pimpar en sån här bil och bara, vad är det vi tittar på? Jag gillar typ den här blå färgen på. Jag tycker vi låter den vara kvar alltså. Jag gillar den. 280. Jag vet inte ens. Alltså jag... Den är inte seg längre. Den är inte seg längre. 230. Den är inte seg längre. Vänta, pusha. Testa att klämma nitron. Här. Let's go. 300. Nej, den toppar. Den kan vi absolut få med. För det stod 347 stod det att den toppar. Jag tror nog vi kan 350 alltså. Jag tror vi kan absolut få upp den dit. Vi var uppe i 300 där på en liten vanlig nedförsbacke med nitro. Det här är antagligen den största bilen i spelet. För kolla hur små all trafik. Kolla hur högt upp vi sitter när man jämför med alla bilar alltså. Det här känns i BZ fast tvärtom. Det är så här andra människor i normala bilar måste titta ner på mig. Jag sitter och kör BRZ alltså. Man sitter legit på marken. Det är så lågt ner och bara... Wow, vad skönt att sitta så här högt upp. Jag gillar det. Det var riktigt nice känsla. Den är snabb. Wow, vi kör 350. Pusha nitro. 360. 370. Jag sa ju att den är snabb. 380. Wow! Vi kan lätt få upp den här 400. Det där går att få upp i 400. Vi gjorde det med Eclipsen. Vi skulle kunna göra det här också. Men det här är en 400-bil alltså. Wow, jag vet inte vad jag ska säga riktigt alltså. Förlåt bara, det är typ det. Jag ber om ursäkt att ni måste se på det här. Jag skäms lite, fattar? Alltså jag skäms lite. Men ni måste ändå förstå varför. Ni hade gjort samma sak ifall ni hade chansen alltså. Ni hade... vad är det vi tittar på? Nej, jag kan inte. Vi måste härifrån. Vi går till... Alltså ibland undrar jag vad jag gör alltså. Blev jag tappad som barn? Eller jag måste ringa min morsa och farsa och snacka med dem alltså. Vad var det som gick snett? Hur blev det så här? Åh, där har vi fordon också, där har vi Escaladen. Nej, inte Escaladen, det är Raptor alltså. Det ser ut som, jag vet inte ens vad det ser ut som. Jag vet inte ens. Test drive, vad kostade den? 221 000. Jag vet inte om vi vill köpa den alltså. Jag vet inte ifall jag klarar av det. Alltså jag vet inte ifall jag klarar av. Åh, den låter bitigt. Den låter nice. Den här ligger legit på marken. Den ligger på marken alltså. Jag skojar inte ens. Det ser ut som den har så här bags ner när den kör. Just nu ett interiör ändå. Åh, wow. Wow. Jag vet inte ens vad man börjar förklara det här alltså. Hur... Vad är det här? Vad är det för bilar vi har kört i dagens avsnitt? Jag fattar inte. Jag typ skäms lite, men det är ändå nice. Det är ändå nice. Alltså jag gillar ju den här innerst inne. Den här stora vingen där bak, den är ju 10 av 10 för att vara ärlig. Den är det alltså. Den är det. Okej, okay, jag vet inte. Vi får köpa den. Jag vet inte, vi kan inte gå ifrån utan att köpa den. 221 000. Orange. I orange färg, ja. 221 000. Det här är det konstigaste avsnittet vi har gjort hittills. Alltså. Vi har kört ett crew länge nu. Hela våren har vi kört det. Och jag har aldrig varit med om ett skummare avsnitt än det här. kan vi modda upp det eller har vi lite mods till det här? Ja, det är klart vi har det. Det är klart vi har mods till den här. Alltså. Kolla våra bilar. Vi har helt sjuka bilar hela tiden. 315 där, 320. Ja, vi gör det här i magi. Alltså. 320. Nej, det här är det bästa jag har varit med om. Det här är utan tvekan det bästa jag har varit med om. 319 är den på just nu. Det här är snabbt. Jag vet vart vi ska. Jag vet absolut vart vi ska. Jag tror redan ni vet vart vi är. Jag tror exakt ni vet vart vi är. Ni ser. Ni ser vart vi är. Vi är på längsta, eller största, plattaste området i spelet. Vi är borta i Salt Lake. Okej. Okay. Är vi redo? Är vi redo? Vi kör en full burn. Vi kör en start burn. Okej, okay, noll grepp än så länge, förståeligt. Där börjar vi. Vi redlinar på 6000. Kör nitro nu. Hela nitron är borta där. Ska vi upp i 300 där? Där dingar vi 300. Jag vet inte vad jag tittar på riktigt alltså. Hade någon förklarat att det är Crew 2 för mig och bara, ja, ah, men alltså du kan ju köpa såna här
racingtruckar, alltså. Så kan du åka till det plattaste området i spelet och bara typ så här burna runt där ifall du. Jag hade bara... va? Va? Men, 400. Ge oss 400, ge oss 400, ge oss 400, ge oss 400. Vi har 400, vi har 400, alltså. Den här är snabb. Den här är jättesnabb. För vi är över 400, alltså. Vi kan mer, vi kan typ upp till 410 för att ha lite mer nitro, alltså. Jag tror, jag vet inte, vi kanske nådde 410 innan. 404 såg det där, 404, alltså. Error på den. Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Alltså, jag är bara förvirrad. Jag är bara förvirrad och i chock tillstånd. Vi måste testa varandra för det, alltså. Den är det konstiga, det är typ en av våra snabbaste streetrace-bilar nu. För kolla, alltså streetrace-bilar sorteras efter dess prestanda. Så att längst till höger har vi vår långsammaste. Typ här var Hummer, den är rätt så långsam. Här har vi en Honda Civic, vår långsammaste bil. Bläddrar till vänster så blir bilarna snabbare och snabbare och snabbare. Snabbare än Eclipsen. Snabbare än en... Nej, vad konstigt. Vi är snabbare än en AMG C63. Här är vi vår Lambo. Vart är Forden? Vart är Forden? Där är Forden! Han är här! Han är ju förbi Lambo och grejer. Okej, all right. Jag vet inte ens. Det kan inte stämma. Det kan inte vara snabbare än Lambo. Den här kan inte vara snabbare än Lambo. I så fall så skäms jag för italienarna och ber om ursäkt. Att jag har skapat detta monster som är snabbare än Lambo. Vi får se helt enkelt. Vi får se. Vi kör. Vänta tills vi kommer på saltet tills vi trycker plattan. Vi siktar på Las Vegas. Vi siktar på Las Vegas. Här. Nitro nu. 200. Spara lite nitro till nästa växel. Vi går upp på femman snart. Femman där. Kör nitro. 330. Den är segare än racingbilen. Eller hur? 340. 350. Den är snabb. Den är väldigt snabb, men den är segare än racingversionen. Har vi... Jag tror det var ett skotthål vi hade på sidan. Det var bränsle i locket, alltså. 360. 369. Kom igen. Jag vill se 370. Okej, 370 kom upp i. Vilket är otroligt snabbt för det här monstret. Men ja, jag är nöjd. Jag är nöjd, alltså. 370 går inte att klaga på. Det finns ingenting taskigt man kan säga om den tiden. Med en sån Ford, alltså. Det går inte. Man kan inte snacka skit om en sån varvtid, alltså. Eller en sån toppfart. Varvtid, vad snackar jag om? Varvtiden på det där monstret vill jag inte ens veta. 3 timmar. Sorry, Gunnar. Jag välte ett hörn. Vart var det går, bara välter man. Finns det någon lap times på någon Ford? Är någon som har kört en Ford Raptor runt ringen? Skicka den YouTube-videon till mig, för jag vill se, alltså. Jag vill legit se. Det hade varit svinkul. Och så här, 2 minuter efter... Wow, vad snyggt det var. 2 minuter efter vi var borta och testade toppfart med en Ford Raptor med stor vinge och allting. Osthyvel där fram. Så är vi borta och driftar runt i en skatepark med en Koenigsegg. Alltså, kan någon skriva ner vad som har hänt i det avsnittet på papper och bara... Vad har ens hänt? Vad är det för avsnitt vi har haft? Alltså, jag är så förvirrad. Åh nej, vi har vita däck på Koenigseggen. Just det, vi köpte dem förut. De ska inte vara där. De sätter sig på automatiskt. Ändå schyssta däck. Inte att vi ska ha dem på den här bilen, men... Det vi måste göra någonting produktivt, alltså. Vi har Pilot. Vi har jättemycket... Och vi har bildelar att komma hem. Det gör vi. 640, tar de här. Guldig bildel. Vi har 650, så får vi lila bildelar. De tar vi. Och sen guldig bildel igen på 660. Sådär. Och sen så har vi poäng. Vi har Icon Point att spendera. Vi har 23 poäng här. En poäng på vehicle. Ja, just det. Och sen 22 på gameplay. För det som är nice, kolla. Allting här. Vi är level 665 nu. Men allting här är 25. 25, 25, 25. Förutom här. Rear drag. En där. Increased distance detection of the drag bind by 9,6. 10% nu. Gameplay här har vi typ så vi får bättre drift. Här är vi slippery, så vi kan öka upp vår maximum multiplier. Och sen gateway. Nitro fylls på när man kör en perfect gate i air race event. Wow, den är asnice. Kör den, maxa den. Varför inte tagit den förut? Det är jättebra när du kör flygplansuppdrag. 21 av 25 ligger vi där. Och sen här, sensor ska vi ta till så. Och sen så kör vi collector så mycket vi kan här. Max och collector. 22. Okej, så vi behöver några poäng till där. 4 poäng till där. Och sen så har vi alla perks i spelet. Förutom de här som kan gå upp hur långt som helst. Det finns inget tak på de här. Så att det är typ som man får mer följare, man får mer loot drop. Loot quality är bättre. Jag har 0 på dem just nu, vilket är rätt dumt. Men jag ska maxa upp dem sen. Men jag vill alltså kolla för alla de här delarna man har här är jättebra. Det är typ så att så här muddy. Decrease offroad bumps and deacceleration by 10%.
Att jag har maxat den här gör så att vi kan köra liksom på offroad utan att det är så här, det är skakigt och hoppigt. Och det är ju jätteskönt. Och typ också när vi kör driftbil att våra mätare kan gå högre. Alltså vi kan drifta upp mycket högre än så här, 25 gånger högre eller vad. Kommer inte ihåg vad det stod. Ni fattar. Så att man, det är jättebra att ha alla de här delarna. Men nu har vi gjort alla dem. Så att nu är vi på level 665. Vi har gjort alla dem förutom typ 5 poäng till vi behöver. Så att sen efter det så ska vi bara typ lägga poäng på att få så här fler följare när vi kör. Eller typ på fler pengar per race och sånt. Ni fattar. Jättenice. Men vänner, tack så jättemycket för att ni kollade på avsnittet. Jag har haft det riktigt kul, men jag är väldigt förvirrad. Jag är högst tveksam till vad det som har hänt, alltså. Men det har varit väldigt trevligt. I nästa avsnitt också hitta på lite roliga saker. Hitta på lite mer grejer. Tills nästa, hand om er. Vi syns och hörs med vänner. Och tack så jättemycket för att ni kollat. Tja då!